Har du något kul att göra? Nej. Inte jag heller. Nej. Ska vi räkna får? Ja! Få räkna puddypuddypen. Få räkna puddypuddypen. Var den bra? Den sög. Det där ska du ångra. Tack för att ni tittar på videon. Om ni lämnar en dislike så släpper jag en ny sån här video. Och om jag får en like så kommer jag aldrig att göra det igen. Jag kommer sluta med YouTube totalt. Hej då!